Hej och välkomna till Gamla Uppsala museum och Lovstudion. Jag heter Amanda och tillsammans ska vi ta oss igenom den fornnordiska mytologin. Vi har en gäst och en ny värld varje dag under hela påsklovet. Häng med! Idag har vi äran att ha Loke med oss i studion. Kul att du kunde komma hit idag. Åh, tack, tack. Vill du berätta mer om dig själv? Vem är du, Loke? Ja, jag är en otroligt charmerande ung man som alla vill bli kompis med. Okej. Men vad gör du för någonting? Alltså, jag är ju inte en asagud, men jag bor i Asgård och brukar vara ute med Thor och hänga och sådär och lösa problem. Du löser alltså problem, är det vad jag har hört? Ja, jag ställer till dem oftast också innan, men det har inte hit. Jag löser dem oftast åt gudarna till det bättre. Okej. Vad roligt att du ville vara här idag. Tack för att jag fick komma. Tack, hej. Tack. Loke, vilken filur. Tack för att du kom hit idag. Nu ska vi snurra på hjulet och se vart vi hamnar idag. Aha, nu blev det Midgård idag. Jag skickar över till vår reporter som ska berätta mer om det. Varsågod Amanda. Tack Amanda. Världen vi ska tala om idag är kanske lite mer bekant för oss än de andra. De ligger inte långt borta utan den befinner sig närmare än vad du tror. Dagens expert Gunilla ska tala om denna spännande plats, Midgård. Hej Gunilla, berätta mer om Midgård, tack. Hej! Ja, Midgård, det ligger alltså mitt i alla världar. Och det här är ett rike som Odin har skapat med sina bröder. Och här bor du och jag och alla vikingar. Vi bor alltså här i Midgård. Menar du att Sverige är Midgård? Ja, en del av Midgård. Precis. Och runt om Midgård så fanns ett stort hav. Och där simmade Midgårdsormen. Den låter läskig. Den får vi höra mer om senare. Tack Gunilla! Tillbaka till studion. Tack. Det var allt för idag hörni. Tack för att ni har lyssnat. Vi ses imorgon. Hej då!